problem at all. Here's how we're gonna do it. You will give me the money. Yeah, I got a better idea. Why don't you go fuck yourself? Den här gången är det hela vägen ut, Frank. Inget mellanting. Hela vägen ut. Den sista gången. Informatör. Jag kallar det vad du vill. Jag varken kan eller vill bli din jävla kärnare. Nu har du 20. Får jag nog val? Inte den här gången. De är i krig, men vi vet inte varför. Pelle Jonsvik tillhör Legion Gotia. Vi tror att han har blivit pelad under flera timmar. Landsförrädare! Jag har lite bra köpkraft. Lite bra. Vi vill köpa mycket. White gold. Vi har ett guldläge här. Vi får bara inte missa det. Ja, de är här på ett galna runt här. En halv miljard. Riksbanken. Men det är väl som ett fort. Ett stort jävla rån. Enda någorlunda svaga länken är väl deras transport. The girl is a stepdaughter to a cop. No. Jag vill aldrig se dig mer i hela mitt liv. Tror inte du att vi kan göra precis vad vi vill?